Idag är det den 16 december. Och jag har fått en hälsning från min kollega i Umeå. Hej, hej! Jag har haft så svårt att sova. Och igår kväll. Och jag var så orolig. Och det var mörkt. Men jag hade ju min kompis. Vi två, vi la oss i sängen nära och kramade varandra. Och till sist så somnade vi ju. Sen, när vi vaknade, så kom jag ihåg. Jesus, han finns ju alltid nära. Han har sagt att han är världens ljus. Och nu känner vi oss trygga, bägge två. Och glada. Har du någon kompis? Hej! Hej! Åh, hej! Vill ni gå ut och gå med oss? Ja! Hej, lilla hunden! Hej då! Hej då!